fin yta. Bowie som fått bollen och slår den på Stefanelli som är fri mot Rönning. Stefanelli med Rönning räddar. Ja, ser vi vilken yta som uppstår då när Nabil Bahoui kommer in i banan. Kan vända upp efter att Papadimopoulos hittar upp på honom här. Och passningen är helt strålande till en djupled stöpande Stefanelli. Det som vi eftersökte. Sen lika bra räddning också. Rönning som står upp, väntar. Och så håller han tätt där. Och vilken läcker mottagning. Bahoui för Otieno. Och bra mål. Och Tom och Rönning! Där är ett strålande AIK-anfall. Det är riktigt, riktigt hög kvalitet rakt igenom. Bahouis vändning när han håller undan sin motståndare. Tar den med höger fot och tar bollen framåt och genom djupet. Och det direkta inlägget som är helt perfekt slaget mot Goitom. Mellan Okomo och Strand. Svårt att försvara sig mot när det är så hög kvalitet på det där inlägget. Mycket, mycket bra räddning också av Bahouis. Fått bollen lite gratis, kan man se den mot straffområdet och kippar in den framför mål och det är straff för AIK. Bahouis inlägg. Ja, det är Sebastian Larsson i sin 100:e tävlingsmatch för AIK har lagt bollen på straffpunkten mot Tim Rönning som gjort ett par fenomenala räddningar hittills idag. Det här är svårt att testa hittills kanske när Sebastian Larsson skickar bollen förbi Rönning. AIK leder. Inte kan ta den, mycket mycket bra utfört av Sebastian Larsson. Strandslyftning landar till slut i famnen hos Janosevic. Men jösses. Frick visar direkt att här gäller det för AIK-försvaret att vara på tå. Två spelare som löper in bakom Papadimopoulos och bollen är väldigt... Strand jagas av Hussein. Tappar bollen där. Bilal Hussein får fortsätta med bollen för AIK. Kan spela här med Stefanelli. Rönning håller Elfsborg kvar i den här matchen. Gott om tid och plats för Stefanelli att göra det där bättre. Får inte riktigt träff på bollen och enkelt för Rönning att hålla den.